Minnesota Wild vinner mot Vancouver Canucks 2-1 i en straffläggning. Shootout. Första perioden, Minnesota gör 1-0. Var det Frederick Gaudreau? I andra perioden, Vancouver gör lika med matchen. Teddy Bluger gör mål. Det går till shootout och Matt Zuccarello gör mål och det är allt. Så Minnesota vinner med 2-1 över Vancouver. Nästa match för Canucks är imorgon mot Chicago Blackhawks. Och nästa match för Minnesota är på måndag i Pittsburgh. Om du är fan av några av dessa lager, vänligen prenumerera på den här kanalen. Vi ses!